fredag eftermiddag, välkomna ombord på tåg mot Nynäshamn vid Västerhaninge.
Orsa berg. Byte till tvärbanan. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. Tåget fortsätter mot Nynäshamn. Tåget fortsätter vidare mot Västerhaninge och Nynäshamn. Sen will continue towards Västerhaninge and Nynäshamn.
För att öppna, tryck på dörrknappen när den lyser grönt. To open the door, please press the door button when lit green.
Mind the gap between the train and the platform when you exit the train.
dörrknappen när den lyser grönt. To open the door, please press the door button when lit green.
is saying. The platform is on the left-hand side of the train.
Avstigning sker på höger sida i tågets färdriktning. The platform is on the right-hand side of the train.
Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train.
Nästa, Nynäshamn. Slutstation. Avstigning sker på höger sida i tågets färdriktning. The platform is on the right-hand side of the train. Slutstation.